gidrar aldrig med oss igen. Lilla fitta. Zombie apocalypse. Vad är det som är svårt att fatta? Ja, jag får inte på mig. Okej, för Dizzymannen. Han är fucking tunt som sätter dit folk. Vet du vad jag gjorde för någon dag sedan? Han satt fucking dit med mannen för misshandel. Okej, prata. Fortsätt prata. Fortsätt prata. Han är fucking oringen. Jag ska skjuta han i huvudet. Och vem är Nils? Nils? En grabb jag riktigt bärs med typ. Okej. Vad fan vet jag om honom? Du backade dem när vi frågade vems bil det var, förstår du? Va? Om vad? Vi frågade vem Dizzys bil, eller vems bil det var. Och så frågade du varför och höll på att leka upp käftig. Vad snackar du om? Här, kolla mig i ansiktet nu, jag börjar bli trött på dig. Du får en chans till. En chans till. Annars så knäpper vi ett par kulor i... Vad är din relation till Nils? Jag går med fucking... Ni håller gå med sådana jävla grinchkläder. Jag sökte lite bärs med honom. Okej, vart håller han hus? Vart håller han hus? Vi börjar lite upp till vänster. Han har en lägenhet där. Vi brukar chilla där, vi kollar Hammarby matcher typ. Okej, vid bergen har en lägenhet. Jaja. Okej. Okay. Alltså jag är helt ärlig nu, du kan åka dit och kolla. Jag ser ju alla den där på bergen alltså. Det är inte ofta man ser den där, så det känns ju lite konstigt. Ja men jag lovar, Svärp. Vempa. Ja. Jag tror inte vi får någon mer. Do the honors. Okej. Okay. Gå och ställ dig ner fuck i vattnet. Gå ner i vattnet. Käften man är ju käften. Gå ner i vattnet. Käften man. Fucking dräng jag. Ska du stryka eller? Kom gå ner i vattnet. Ställ dig fuck i vattnet. Vänta lite, vänta lite. Jag kan inte gå vänta. Dit. Ta mig bunt. Jag kan inte gå dit. Alltså, det... Och käften. Jävla dräng man. Bär inte mig. Låt mig vara man. Sådär ja. Vänta, låt mig skjuta han i benet först. Sen så får du göra the honors. Nej, jag ska bara knäppa han i benet. Så. Avrätta han. Fucking romanen. Gidra aldrig med oss igen. Lilla fitta. Jag ska... Hallå? Hassan sa att han skulle döda oss. Va? Vem fan är Hassan? Hassan, jag vet inte. Han är Bengts polare. Dödat han. Ja, vi la fan... Vi måste dra. Polisen kommer komma. Vi måste dra nu. Jaha. Okej. Okay. Men hallå. Knas. Ja, hallå. Ja. Dimitris. Ja? Han kan ju inte göra det. Yes, momo. Hallå, på mig maskar igen. Vad är fortsatt oss i bilen? Vad heter det? Hassan. Hassan sa att han kommer döda oss. Vem fan är Hassan? Hassan är... Det är Bengts kompis. Då har de säkert någon connection med varandra. Hej, ska vi byta om eller? Stanna! Chilla, fan! Stanna! Ta av dig hjälmen, nu! Ja, men fan! Jag skulle vara fan. Han är gun. Kom, hoppa in i bilen. Oh, chilla. Inte den. Chilla, för fan. Vänd dig om. Stanna. Ja, oh, chilla. Sådär, ja. Lilla fitta. Han hade gun. Hallå? Vi tar inte huset. Sätt GPS. Ta lite omväg, det var polisen var där. Okej, vi kör västra motorvägen. Ja. Oj, vilken tur.
tack för fucking donationen på gunnen alltså. Jag vaknade precis för fan. Håll käften. Håll käften. Men det är en fucking gun. Ja, det var ju bra. Tackar. Ja. Oj, oj, oj. Oj, oj. Alltså den kladdkakan alltså. Greken, vi ska få se. Så hon bara, vänta, jag ska bara gå bak en kladdkaka. Ja, men det är klart. Eller? Går det så fort att baka en kladdkaka? Men den är bara inne. Hon sov ju för 5 timmar sedan. Nej, det sa jag inte. Satt jag åker liksom. Ja. Men det var inte det jag menar. Tja, var det här ni? Jag menar, det är lite roligt. Vi är där nere. Ah, vadå där nere? Men nere det var också en ren slump. Vi, okay. Vi har campat där typ. Jag kommer dit. Ja. Nej men det är lugnt. Alltså jag är fan. Vad gör ni? På köften. Oj, nu händer det där. Oj, ja. Snälla skjut inte grabbar. Sätter ni. Ja. Spänna fast dig. Bempa, har du fortfarande baseballträt eller? Ja, jag kommer. Snälla grabbar. Jag kan hämta det. Ja. Sådär, ja. Tar du fram The Acid? Det ligger där på hyllan där borta. Kom igen grabbar, ni behöver snälla. Ja, alltså vi kan göra så här. Antingen så får du ditt ben helt sönderfrät av lite Acid. Ja. Ja. Eller så berättar du vem din boss är. Min boss? Ja. Jag har inte fått veta det. Okej, vilka gillar du att ta bärs med då? Som han sa igår till oss. Vilken jag gillar att ta bärs med? Vad heter du förresten? Jag heter Nils. Exakt. Den här jävla shunon sa att han gillar att ta bärs med dig, så att du vet exakt vem det är. Vilken? Berätta vem dina kompisar är, de gröna. Eller så får du ditt ben avfrätt. Det är... Helvete. Grabbar. Ja, hör du, häll lite acid på hans lilltå. Häll lite på lilltå. Jag tycker att vi pissar på honom lite först, eller? Ska vi pissa lite, eller? Har du en fetisch att pissa, eller? Jag är lite pissig nu, alltså. Ja, men pissa lite på honom då. Pissa på lilltån, det är bra för sår. Fan. Åh fan, snälla grabbar. Kolla, lyssna, jag har varit på semester. Ja. TSO är fucking tillbaka. Du ska berätta det för alla. Jag får lite i munnen på honom. Ja, för fan. Det var först. Ja, då kör jag heller. Hallå? Du, stann. Vadå? Rör inte på dig. Vadå? Det är jag som äger huset. Vad gör du här? Du. Vadå? Ställ dig mot huset. Vadå? Okej, absolut. Fuck. Absolut. Yes. Du ska gå härifrån. Va? Det är inte bra. Det är inte bra att vara här. Det är folk som... Det är jag som äger huset. Jag blev... Hallå, vad är det frågan om? Tjena, är det inte Bempa? Ja, tja, vad fan är det som händer? Slå till han. Hallå? Upp med händerna. Vad fan gör han här? Jag vet inte, vi tar in honom. Vi tar in honom. Han kom därifrån. Och så polisen. Kan jag äckel och peckel. Nils, är du vaken? Nils. Hallå. Ja. Hörru, kolla här, kolla. Dina polare snitchat till snuten. Hellre än att komma och rädda dig. Kallar du dig vänner? Vilka fucking fittor. Står ju med vapen mot. Snälla skjut i dig grabbar. Fast de är ju ändå. Ja, det är dina vänner som, de får gärna komma. Men vi vill bara prata, men om de kommer, det var någon som sköt mot min bil nyss, så att. Ja, men
Du, jag tror de pratar nu. Jag hoppas det. Alla ser om jag håller han så kan du hålla runt om. Go, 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 go. Så då. Jobbar. Dina vänner bestämmer. No, skjut inte. Åh! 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 Åh, fuck! Åh! Peppa! Jag ligger! Jag är nere! Åh, oh, shit! Åh! Åh! Fuck! Fuck! Peppa! Hallå? Jag är skjuten! Nej, fuck, jag är skjuten! Hallå? Åh, oh, jag är skjuten! Shit! Det är lugnt. Ta dem, fitterna! Vart är han? Jag ser dem inte. Han åker upp bakom oss. Åh! Hjälp mig! Vart är du? Pempa! Vart är du? Vart är han? Pempa, vart är han? De är bakom bilarna. Jag fick en. Han ligger där vid bilen. Vem är det som har SMG? Jag. Jag gick och hämtade den. Vi kan förlora den, om jag dör. Vart är de? Jag ser dem inte. Jag fick en! Kommer ut igen. Gör dem. Jag springer bakom. Jag tror alla är döda. Alltså jag sköt han typ 10 skott, han dog inte. Alla är nu döda eller? Jag kommer ner.